Jag har inte arbetat utomlands än, men jag skulle gärna göra det om rätt tillfälle och rätt uppdrag kom. Hej, jag heter Stina. Idag jobbar jag med den organisationen som stöttar CAD-systemen och ser till att alla CAD-system inom Saab och Nautix att de fungerar. Jag började på Saab första gången kan man säga när jag gjorde mitt exjobb 2004. Och det var min handledare på universitetet som tipsade mig om det här exjobbet. Jag visste inte så mycket om Saab innan jag började här överhuvudtaget. Jag visste att man tillverkade flygplan. Men vad det innebar det hade jag faktiskt inte så stor koll på. Jag började som sagt på en kvalitetsavdelning med något som heter statistisk processstyrning. Sen har jag jobbat med projektledning på flera olika avdelningar och jag har jobbat med något som heter lean produktutveckling för att effektivisera. Det är jättesvårt att säga, men jag är kvar på Saab om några år i alla fall, det tror jag. Jag jobbar kanske lite närmare produkterna i den verksamheten som utvecklar de produkterna. Säkert med någon slags projektledning, gärna större projekt och gärna internationella projekt. Saab är ett jättebra företag att jobba på, jag skulle verkligen rekommendera andra att söka hit. Det finns så mycket att göra här, så det är bara ens egen fantasi som sätter gränser för vad man kan hitta på för någonting.